Hej allihopa! Vi har jobbat på som galningar här nere i lägenheten. Inte riktigt hunnit filma så mycket, men jag tänker att ni ska få se nu hur det ser ut när det blir färdigt i alla fall. Och just nu så har vi också fått in förstärkning i form av svärmor som går där ute och hjälper oss att fylla släpet. Hon har för övrigt varit till sjukt stor hjälp när jag gjort det här. Här har vi sovrummet, kom in i köket här. Just nu så jobbar jag med den här fastbiten här. Och det är faktiskt så att redan imorgon så kommer hyresgästen, så att det är ganska stressigt. Försöka få färdigt allt det här sista. Vi hoppas att det ska gå bra. Ni får se här hur det går. Så nu har vi, klockan är snart 12. Vi har 26 timmar på oss innan hyresgästen kommer. Så heja oss! Elinor slipar ett bord som vi fått av Frank, morfar. Kommer bli skitfint. Sen här är lite rolig grej. Här är ett gammalt köksbord som vi köpte för att få en så stor bit som vi vill ha. Det fanns ingen bänkskiva som passade. Så då köpte Elinor ett köksbord i ek som vi också använt benen faktiskt till att göra sängben till sängen där. Så att det är lite kul när man hittar på lite speciella lösningar. Nu ska vi se om vi får in den här spisen och då kan jag i alla fall börja montera luckor och allting. Och äntligen så känns det som att det börjar bli färdigt. Ja, bordet är färdigslipat. Ska inte stå här, men det blir superfint. Och nu då är det 21,5 timme kvar till hyresgästen kommer och nu håller jag på där och byta handfat också mitt i alltihop. Så att vi kör på det nu. Ja, då ska vi se. Det är klockan 19:45. Vilket innebär att vi har ungefär 16, 17, 18 timmar kvar innan hyresgästen kommer. Och nu har vi gått in här i köket. Ska vi fixa med alla lådor, fixa färdigt den här grejen. I alla fall skönt att kranen funkar nu och avloppet funkar. Det är klart. Men med sån här tidspress ser vi inte om en renovering igen. Det har vi i alla fall lärt oss. Heja oss! Då är klockan 20:35. Vi har 17,5 timmar kvar innan hon kommer. Det här är på plats. Spisen är inne. Det är riktigt bra med bara golvsocken kvar. Frugan håller på här. Gör det sista med köksbordet. Som du har slipat. Nu lackar det och har målat underredet så snyggt i svart. Jag lackar inte, jag oljar det. Oljar det, just det. Såklart. Det blir ju görbra. Vad tycker du om det här tempot vi har haft? Fruktansvärt. Gå in i väggen tempo. Inget att rekommendera. Nej, just det. Så alla er som tittar på den här kanalen, kör inte en hel lägenhetsrenovering på 1,5 vecka. Det är lite too much. Okej, heja oss! Klockan är nu 10:30 och det betyder att vi har 14 plus 1,5 timme. Vad blir det? 15,5 timme kvar och handfatet är på plats. Det nya handfatet och den där grejen över. Vi ska upp en spegel där, men innan det ska vi också sätta upp en tv och soffan där inne. Så att det blir det nu. Får se hur länge vi orkar idag. Yes. Hejsan. Nu har vi jobbat på som bara den. Igår slutade vi klockan 2. Tyvärr hann vi inte riktigt färdigt. Nu är vi på sista här. Finliret inne på toan. Hänger upp lite krokar, lite handdukshängare. Det har varit jättejobbigt det här. Men vi börjar närma oss färdigt resultat. Så att det kommer bli så fint. Helt annat rum verkligen. Så en stor skillnad. Så nu har vi ungefär 1 timme kvar innan hyresgästen kommer. Så att vi måste jobba på det sista. Okej, vi har precis dammsugit det sista.
Tänkte en snabb genomgång av lägenheten innan som hon kommer alldeles snart. Han är inte riktigt färdig men väldigt nära. Här har vi då badrummet som har fått ny färg, nytt handfat, nya krokar. Vi har gjort rent den här duschkabinen som var under all kritik här inne. Här är inte längre en bastu utan här är det en tvättstuga numera. Sovrummet. Och så kommer vi in i köket. Ändå sjukt nöjd med vad vi åstadkommit på den här tiden. Jag rekommenderar ingen att göra samma sak. Att jobba lika hårt som vi gjorde på så kort tid, för att det funkar inte, det är inte bra. Så att ta det som en lärdom, att gör inte samma sak som vi gjorde, gör inte samma misstag. Nu ska jag börja ut sista, köra bort bilen innan hon kommer. Yes, det var allt för den här gången. Vi ses snart igen. Hej!